att fusket stämmer, det har jag ju själv sett att det stämmer tyvärr. Hen är en av flera arbetsförmedlare som hört av sig till SVT Sydnytt efter avslöjandet om att Arbetsförmedlingen i Arlöv satt i system att varje månad fuska med arbetslöshetssiffrorna. Allt för att statistiken ska se bättre ut. Jag kan säga säkert att det förekom de sista 2 åren i alla fall, när jag blev medveten om det efter att ha jobbat ett tag. 10 arbetsförmedlare som antingen jobbar eller har jobbat på kontoret i Arlöv har kontaktat Sydnytt. De menar att det är kontorschefen i Arlöv som styrt kontoret med järnhand. En av dem har arbetat nästan 30 år på myndigheten, de sista åren i Arlöv, och säger sig fortfarande vara märkt av chefens ledarskap. Han försökte att utöva sin makt, om jag får så få säga, på ett mycket speciellt sätt. Där finns en tagg inom mig som kommer att sitta kvar livet ut. Flera av de arbetsmedlare som kontaktat Sydnytt är rädda. Varför vill du vara anonym? För att jag känner rädsla inför organisationen. För att de har gått ut så starkt och med en ensidig bild. Att det här inte stämmer. Vi är på väg till Arbetsförmedlingens kontor i Malmö för att träffa chefen för bland annat Skåne, Mattias Bevary. Han medger att det vid ett tillfälle förekommit felaktigheter med arbetslöshetsstatistiken i Arlöv. I augusti 2012 fick han kännedom om detta. Vi har hittat en person som hanterade siffran felaktigt, ja, men det hade ingen större bäring på resultaten. Nej, det är inga fler menar du? Det har inte skett vid fler tillfällen? Inte efter 2012 i alla fall. Men före 2012 kan det ha skett fler? Det vet jag inte. Jag blev ansvarig för den här verksamheten 2012, så jag kan bara svara framåt där. Men Sydnytts uppgiftslämnare påstår att det förekommit fusk med statistiken på Arlövskontoret, åtminstone sedan 2008. Mattias Bevary vill dock inte uttala sig om händelser före 2012 då han blev chef. De arbetsförmedlare som vi haft kontakt med säger också att chefen för Arlövskontoret känt till fusket. Har du fortfarande förtroende för honom? Ja, det har jag. Det finns en konflikt på arbetsplatsen och den fick jag kännedom om 2012. Och sen har vi satt in en hel del olika insatser och både fack, personal, skyddsombud, alla bekräftar egentligen att det har varit en positiv utveckling sedan 2012. Anders Gustafsson, tidigare anställd, försökte 2013 larma dåvarande tillförordnade generaldirektör Claes Olsson om det misstänkta fusket med arbetslöshetssiffror. I samband med Sydnytts avslöjande anklagades Anders Gustafsson för att ha blivit av med jobbet på grund av en bisyssla. Så här lät det på presskonferensen. Den person som nu har framträtt och vittnat om fel är en person som har lämnat det här kontoret efter att det uppdagades att han hade en förtroendeskadlig bisyssla. Ja, jag tar väldigt illa vid mig för det stämmer inte alls det som framkom. Det är inga sanningar här, det är osanningar alltihop. Anders Gustafsson hade en bisyssla, ett rekryteringsuppdrag. Men enligt honom var det godkänt av kontorschefen i Arlöv redan 2010. Under 2 perioder jobbade han med sin bisyssla, men med chefens goda minne. Ja, jag började med att fråga kontorschefen, är detta okej? Okay? Kan jag få lov att göra detta under en begränsad tid? Och det fick jag. Och under den perioden så gick jag också ner i arbetstid från 100% till 80%. Och ni litar mer på kontorschefen i Arlöv än ni litar på Anders Gustafsson? Ja, men det är ju bara konstaterat att det är ord mot ord, precis som du är inne på. Men ni har ju valt sida i det. Förlåt? Ni har ju valt att tro på Arlövchefen. Jag har inte valt att tro på någon i det här. Jag bara konstaterar att Anders uppger en version och chefen uppger en annan version. Anders Gustafsson är kritisk till att Arbetsförmedlingen i Skåne låtit chefen i Arlöv vara kvar trots larmen om fusk och dålig arbetsmiljö. Ledningen i Skåne då, med Mattias Bevary i spetsen, har känt till detta i flera år. Och jag tycker detta är så fel så jag förstår inte hur han kan sitta kvar.